Söl, söl, Sims Kandoris här med Pappa Till Alla Barnen! Serien där vi försöker skaffa så många barn som möjligt med så många kvinnor som möjligt. Och vi är hemma hos Miko och resten som bor i det här hushållet. Darling, vi hoppas att hon har blivit gravid men jag tänker att vi ska sticka bort härifrån redan eller borde vi försöka skaffa barn med henne en gång till innan vi går härifrån? Nej, vi, vi kan alltid komma tillbaka och försöka igenom. om det skulle vara så att det, hon inte har blivit gravid. Så uh, idag är det kärleksdagen och vi ska gå på en date med uh, någon, jag vet inte vem. Han har ju som uh, ambition att uh, gå, uh, vara en serieromantiker så han vill gå på tre dejter. Han har gått uh, på en date som han har fått guld på hittills under den, den här ambitionsdelen. Så vi behöver gå på två dejter egentligen. Där kanske vi hinner med idag. Jag vet inte, men jag tänker att innan vi sticker... Nu ringer det hos Arohi här. Jag vill att hon ska gå till jobbet så jag ska bara se åt henne att göra det. Så, eh, jo, det var så att vi ska... Ja, ah, hon mår illa, hon mår illa. Perfekt. Eh, så vi sticker hem till nästa barn och åldrar upp dem. Eh, innan vi börjar gå på dejter tänker jag, eh, vi åldrar upp några barn. Vi ska till familjen Yang. Bako och Anaya flyttade till den livliga storstaden som så att Bako skulle kunna bredda sin karriär som komiker och Anaya skulle få klarhet i vilken av hennes passioner hon skulle fokusera på som yrke. Lovande sångerska eller fram framgångsrik målare. Eh, deras excentriska barn Billy följde glatt med. Den här lilla sällskapssimmen har inget filter när det gäller att skaffa nya vänner, även om det innebär att hon stövlar in objuden i hennes grannars lägenhet. Ah, Baco är hemma så han släppte in oss. Tack så mycket, tack så mycket. Du skulle bara veta vem jag är. <laughs> Den här, alltså vi måste verkligen gå runt och städa lite grann i deras äh, lägenheter för den här äh, vaggan blockerar ju hela vägen till äh, andra delen av sängen här. Men vi ska gå och hälsa på vår lilla dotter Gunilla Yang. som vi inte så har träffat än. Hon sover men äh, hon får vakna nu. Och så tar vi och kelar lite grann och äh, så ska hon åldras upp. <laughs> ja, Gunilla har fyllt år! Här har vi en, Nej, vi fick inte se henne. Alltid när jag försöker se hur de ser ut så går Aha. han iväg med dem. Men åh, Hon är jättesöt, precis som alla våra barn. De är alltid jättesöta. Vi ska leka lite grann med henne och kanske läsa en bok eller någonting. Jag vet inte, beröm henne och för juldagen. Så där så har vi umgåtts lite grann med vår dotter här. Och vi ska ju också ta kort på henne innan vi sticker härifrån såklart. Ja, ah, Han tycker faktiskt om sina barn trots att han är väldigt frånvarande. Han har så många så han hinner ju inte ta hand om alla barnen eh, eftersom de inte bor hemma hos honom. Men han, eh, Valentino, i, i innerst inne så är han ingen eh, hemsk människa. Han tycker om sina barn men eh, han har inte riktigt tid att eh, vara där hos dem för att han har i uppgift att bli pappa till alla barnen. Oj, vilken konstig arm hon har. Kolla! Det ser jättekonstigt ut! Uh, men jag gillar att hon posar så, men <laughs> den armen ser jätteläskig ut. Så jag tycker att vi sticker hem nu, för det är dags att åka hem, Valentino. <laughs> så vi har ju en hel del foton som ska upp på väggen och det får inte plats. Det får verkligen inte plats med några foton här, vi behöver verkligen flytta vi har faktiskt 22 000 så vi kanske till och med flyttar i det här avsnittet. Så nu har vi lagt till alla uh Uh, foton här och de som blev över, de tar vi och säljer till uh, tidningen så att vi får lite berömmelse för det. <laughs> och så livestreamar vi hela den här processen också så att uh, våra fans får se hur vi blir kända. <laughs> jättekonstigt! Men i alla fall, uh, fotona fick ju inte plats så som de har varit hittills, så att de är över uh, småbarnsbilderna här. Så det blir jättekonstigt nu. Uh, nu hamnar de under istället och uh, de bilder som vi har lagt till nu, det är ju Martin Pinsace. Vi kanske ska lä lägga upp de här bilderna på eh, Simstagram och så ska vi också ta hand om Vera. Så är det faktiskt dags för henne att åldras också, så vi gör det. Så vi tittar på fotona medan Valentino tar hand om Vera där bakom. Eh, så den här eh, la vi väl upp på Simstagram, det här var Martin Pinsace och så har vi Jenny Ojo, den ska vi också ladda upp och så har vi Mikael Spök, den kan vi också ladda upp för berömmelse. Och så har vi Gunilla Young, det eller senaste småbarnet som vi har. Än så länge, alldeles snart fyller ju lilla Vera år här men vi laddar upp också den på sin instagram. Och så ska vi se när Vera fyller år. Oh, Vera har små barn. nu väntar uh, vänta dagar fyllda med leksakslekar, utforskning av världen och övning i att kommunicera med ord istället för tårar. Uh, dags att bygga upp en färdighet för framtiden. Uh, då ska vi se vad hon ska bli för någonting. Jag vet verkligen inte, vi tar Larvig. så där. Får vi se hur lilla Vera ser ut. Det är så jobbigt, man vill ju se dem på en gång och så får man aldrig göra det. Men hon ska lära sig att uh, gå lite grann här ser det ut som? Får vi se hur hon ser ut? Snälla Valentino, visa henne för oss. Äh, Vera! Vera, gå ingenstans! Nu vill vi se hur du ser ut! Där har vi Vera, hon ser... Åh, hon är jättesöt! Hon är verkligen en blandning av mamma och pappa. Åh. Oj, vi har fått en massa presenter! Martin har skickat en present till Vera. Gunilla har skickat en present, Mikael och antagligen alla syskon. En lyckad bild utskickad i nätets oändliga tomrum. Vad mer kan man önska sig? Han har nu 5000 följare på eh, alla sociala medier. Arohi är också hemma. Eh, när kom du hem? Jag vet inte. Någon gång kom hon hem. Och eh, det är henne vi ska faktiskt eh, ta och eh, flirta lite grann med och fira kärleksdagen med, tänker jag. För att hon är vår speciella eh, kvinna ändå. Hon är inte vem som helst. Vi fick inte ge henne någon present. Får vi ta ha ett djupt samtal åtminstone och så ska du få en present. Jag har en ros till dig, min kära. Det här huset är fullständigt blockerat, det går inte att spela i det så att man ser simmarna vad de gör. Men jag tänker att vi ska ta henne på en date faktiskt för att eh, hon är den viktigaste kvinnan. Vi smeker henne kind och så ska vi ta och eh, bjuda henne på en dejt. Så där, vi är på karaokebaren. Jag kände för att ta ut dem på karaoke. Så vi är finklädda här och Arohis finkläder var ju jättefina. Men här har vi i alla fall paret som ska fira den här kärleksdagen och det är inte så långt kvar av dagen så jag hoppas att vi hinner med den här dejten. Vi går och sätter oss tillsammans och småpratar här. Så där då var den äh, punkten avklarad. Det är så konstigt, man behöver inte äh, riktigt sitta ner och prata utan de bara Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Folk simmar att bli lekfulla samtidigt. Jag vet inte om vi kommer lyckas med det för de är så jätteflörtiga. Men vi ska kyssa henne i alla fall. Oj, jag kanske behöver gå på toaletten kommer jag på. Eh, ja, så vi får väl göra det först. Jag vet inte om det är skillnad på herrarnas och damernas men han står i alla fall där inne så jag antar att killar åtminstone kommer in där. Så vi eh, släpper in honom där. Och Sen kanske vi ska typ eh, eh, skaffa oss någonting att äta, beställa mat. Eh, jag skulle ju vilja beställa mat till alla eh, men det kunde vi inte. Så vi tar pita och hummus Tappas och eh, det kanske räcker till oss båda. Vad gör du nu då? Du ska gå och prata med dina osynliga vänner utomhus. Varför ska du gå ut och prata med dem? Jag vet inte. Vi är ju på en dejt här. Stanna här inne är du snäll. Det var väl här vi hade vår första dejt, Jak och eh, Och Står hon där och flörtar med honom? Jag vet inte, hon är sjuk också. Nej. Eh, hur mår du Arohi? Eh, hon behöver ha lite kul men det är okej. Okay. Vi går hit och sätter oss kanske och pratar med Valentino. Så nu har vi fått våra tapas och vi ska ta en portion. Och det var tydligen flera portioner, perfekt, så då kan vi båda äta av det. Kan vi väl försöka bli lite lekfulla då? Deep, deep, deep. Telefonen no, ringer no, no. mitt under dejten. född! Hallå Valentino, det är Nancy! Jag ville bara tala om att jag just har fått Mats, en underbar liten pojke. Wow. Så Nancy yeah, har fått barn okay. och jag okay. kom på att vi glömde ge Valentino pengar för att vi åldrade upp två barn. För ska vi verkligen få barn för, eller pengar för att vi åldrade upp Vera? Jag vet inte, det känns ju jättekonstigt om Arohi ska betala. Honom. Nej, vi får inga pengar för Vera men vi ska i alla fall ha pengar för Gunilla Jang. Så nummer 20 är en markövertagare. Vi har numera 20 barn. 20 småbarn har vi. Eller alla är inte småbarn. Men vi har var har vi den senaste Mats markövertagare? Så vi har 20 barn. Och fler är det nog på gång. Kan du sluta prata med alla andra och prata bara med Arohi, tack? Oh, nej! Kvinnorna här i det här stället är inte bra att möta på. Vi har både Summer Holiday och okay, hon stack och Bella och de, det kan hända att de kommer att avslöja hela grejen för Arohi mitt under den här dejten. Det kan sluta i en katastrof. Arohi vet fortfarande inte om vad han håller på med. Hon vet väl att han har barn men hon har inte riktigt fattat hur, han, hur det kommer sig att han har så många barn. Hon vet inte att han håller på med massa andra kvinnor och nu kommer Bella här. Uh, Bella snälla, gå härifrån, låt oss vara i fred. Uh, och nu är vi arga här också! Åh oh, nej, det här blir ingen bra dejt. Han är jättearg för att någon är otrogen och vem är det? Det är ju Bella som är otrogen med Mortimer fast det är ju faktiskt tvärtom. Hon... Uh, uh, Ja, nej, ja, nej, nu är han jättearg Det här är inte, jätte... här är inte alls bra. Eh, vi, vi behöver göra någonting med Arohi så att vi slutar tänka på Bella här. Eh, fast om vi är romantiska inför Bella så kommer Bella bli jättesur. Vad ska vi göra åt den här situationen? Vi kommer ju aldrig bli eh, lekfulla när han är så, på så dåligt humör. Säger ja, ja, men nu är de ju lekfulla. Eller han i alla fall. Men hon måste också bli lekfull och hon är bara väldigt flörtig för att jag råkade tjusa henne och det var ju kanske inte så smart. Men då säger ju på vänskap? Nej, det ska vi inte göra. Hon, vi vill ju älska henne för evigt. Vad gjorde jag nu? Berätta överdriven historia var bra, det var inget läskigt. Sådär, nu är båda lekfulla! Yes, det var svårt att komma upp i den och nu har vi faktiskt kommit upp i guldnivå. Har djupa samtal med henne också, men nu kan vi faktiskt göra precis som vi vill. Vi kysser henne och nu är Summer Holiday och Anaya Yang också här. Eh, vi får väl se hur det här går. Men eh, Det gör ingenting om de blir sura, men det gör någonting om Aro får reda på det här. Så det är lite läskigt. Åh oh, nej! Åh oh, nej! Åh oh, nej, Anaya, L gå härifrån! Sluta, sluta! Nej, Anaya, Anaya, du förstörde allt! Jag hoppas att Arohi inte fattar någonting, hon är sjuk så hon kanske... <besk> oh, fick hon dåligt rykte? <observing> Va? Varför fick hon dåligt rykte? <STR> nej men vad gör du Valentino, Valentino, Valentino? Han kysste Anaya! Anaya var sur på Valentino och eh, så går han... Va? Jag fattar ingenting. Vad var det som precis hände? Ah, nej, jag kom för att skälla ut Valentino. Och sen kysste han henne. Och eh, Anna, eh, Aruhi hon brydde sig inte som om det. Va? Är det sant? Fick hon verkligen inte reda på någonting? Nej, hon är bara sjuk. Hon märkte inte att han, han kysste ah, jag mitt framför ögonen på henne. Okej, okay? så hemligheten är bevarad fortfarande. <laughs> vad konstigt det här är. Eh, vad har vi för humöreffekter här? Otrogen kärlek, anfall av svartsjuka, eh, kryper i skinnet, oj, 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 inget bra, men de var ändå bra av någon anledning. Och jag tänker att vi ska vara lite mer om att, jag vill inte stå här, kan vi gå någon annanstans? Jag vet inte varför ni gick hit överhuvudtaget och ställde er bakom hörnet. Vi går dit och småpratar. Varför skulle vi stå precis här utanför? Fast det var här de bondade under första, första dejten också, då stod de ju här och blev pojkvän flickvän tror jag. Eller var det till och med då hon flyttade in? Jag kommer inte ihåg. Men det var deras romantiska ställe det här. Jag tänkte inte på det när jag valde detta. Så kärleksdagen blev vi i alla fall lyckad och vi fick en gulddejt här så jag tycker... Oj! Hon är så konstig. Han sjunger en serenad för henne och hon bara börjar prata med sina konstiga vänner. Jag tänker att vi ska ge henne en present till här. Så vi tar och beställer en present. Hur var det man gjorde det? Är det i huskatalogen? Där, köp presenter. Så, så vi har köpt lite medicin till Arohi för hon är äh, hon är sjuk och hur ger vi henne en present? Då? Vi ska se, jag kommer inte ens ihåg hur man ger dem presenter. Äh, pausa lite så att ni inte gör något dumt här och så ska vi ge dig en present. Ge kärleksdagen present kanske. Nej, det fick vi inte. Eh, men vi tar i alla fall en present. Ge en present, vänlig present. Och eh, hon ska få medicin av mig. <laughs> Konstigt att Valentino har så bra rykte med tanke på vad han håller på med. Eh, någon av dem fick ju dåligt rykte, jag vet inte vad, vad det där innebar. Men eh, vi ska se om vi kan välja någon berömmelsegrej också. Eh, Anmärkningsvärd eh, chans att få bo, eh, bonusberömmelse av färdigheter och karriärer. Han har ju inga karriärer men färdigheter ger väl... Eh, det kan ju vara bra. Eh, nätverkande, eh, lättare umgänge med mer berömda simmar Den ska vi ta, den är viktig för att vi behöver kunna umgås med de eh, kända och skaffa barn med dem. <laughs> Hon vill göra slut? Jag vet inte vad hon pratar om. De kanske bara pratar om vad som skulle hända om de skulle skiljas åt. Då skulle dinosaurierna komma och det skulle ta fram monstret i henne. Romantiskt. Nu ska hon supa medicin här och så sticker vi hem tycker jag. Så. Äh, stackars Vera är på jättedåligt humör. Jag tänkte säga att vi skickar äh, paret i sängs för att det är så sent och alla behöver sova. Barnet har ju ingenstans att ta vägen heller och jag tänkte ju att jag skulle flytta. Det kanske är dags att flytta då för att eh, istället för att gå in i byggläget och se till att hon, Vera, har någonstans att sova och allt sånt där och ta fram alla småbarns leksaker och sånt så kan vi ju lika gärna ta och flytta. <tryk> sitter Valentino och stinker på toaletten i det nya huset. Vi har skaffat oss ett nytt hus, det är inte färdigt alls. Jag laddade ner det här huset ifrån galleriet, jag kan ju visa er. Så jag laddade ner det här huset från Dididoo 5700 och det var... Jag har ju gjort om det ganska mycket och så har jag... Ja, jag har ju, det var inte ens färdigt det huset som jag laddade ner, men jag ville göra det enkelt för mig. Vi bor numera i Delsal Valley i alla fall och det här är vårt hus. Och jag har ju som sagt gjort om det där huset som jag laddade ner en del, inte så jättemycket. Det är fortfarande samma hus, men jag har ändrat lite grann. Och vi hade inte råd att möblera alla rum. Här har vi i alla fall Valentinos och Arohis sovrum. De har ett stort badrum. Jag tänkte att hela den här avdelningen är de vuxnas avdelning. Här har de någon slags allrum och här också. Kanske matsal eller någonting, jag vet inte. Och här borta har vi barnens avdelning. De har ett litet badrum här och så har vi köket här. Så, så ser det ut i alla fall än så länge. Men det är väldigt mycket tomt här för att vi inte hade råd att möblera allting så sagt. Och barnen, alla fotografier finns här i det här rummet. Nu är det ju mörkt här. Vi kanske alltid ska ha tänt den här lampan. Tänd den här lampan. så så ser vi alltid de här fotona i alla fall. Jag tänker att vi kanske ska ha en matsal här, här eller någonting. Men här har vi i alla fall alla barnen, alla foton som vi har i alla fall. Det fattas ju några barn som är småbarn fortfarande. Och vi har inte ens tagit kort på Vera, så det får vi göra när Vera har vaknat. Men just nu så ska Valentino ta hand om sig själv lite grann och så får vi se vad vi hittar på efter det. Så då tar vi lite kort på Vera också. Så hon fick en egen liten vägg att hänga på för att hon fick inte plats här bredvid de andra barnen. Så det kommer bli fullt här alldeles snart. Oj, varför har vi pausat här? Så. Men nu tänker jag att vi ska försöka också... Du ska väl inte slå... Nej, bra. Jag trodde han skulle slå sönder det här dockhuset. Men barnrummet tycker jag jättemycket om men sen insåg jag att jag har inte råd att, att möblera någonting men vi ska i alla fall sticka iväg och åldra upp lite fler simmar. Och då sticker vi hem till familjen Delgato. Även om Sopria älskar sitt heltidsjobb som hemmamamma så har det blivit svårare och svårare att undertrycka hennes drömmar om att bli en fullfjädrad veterinär. Särskilt nu när ägaren till Brindletons rätt funderar på att sälja kliniken. Hennes make Justin har alltid varit ett stort stöd och säger hela tiden att han kan ta en paus från jobbet så att hon kan följa sin dröm. Men kan Sopria lita på att han kan bevara husfriden hemma med Blue och Bartolomeo. Bar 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 <laughs> eh, för att inte prata om Pears eh, och Ivy. Så var vi här och vi ska ta och knacka på dörren. Lilla Ivy står tydligen här ute och eh, ensam ute på vägen. Det ser inte så bra ut och Valentino bara ja jag går och knackar på. <laughs> Han borde kanske ha tagit hand om ungen som står där ute, men vi fick i alla fall komma in. Och där är Supria, men var är vår, vårt barn? Jag kommer inte se ihåg om det var en son eller en dotter vi har i det här huset. Oj, vilket stort hus. Det var svårt att hitta barnet här. Jag ser ingen vagga här uppe i alla fall, så det borde... Jaha, det finns en tredje våning. Det var tomt här uppe. Vad konstigt. Okej, okay, men var är vår bebis? Aha, nu ser jag vaggan här uppe. Då ska vi ta och flaskmata den här bebisen. Vem är du? Emma Delgato. Så ska vi ta och kela lite med henne kanske och så tar vi och åldrar upp henne. Emma har fyllt år och hon är också jättesöt. Alltid är de så söta, men jag får ju inte visa upp dem. Och hon, åh, hon ser lite annorlunda ut än alla hennes syskon, så jag tyckte det, det var jätteroligt faktiskt. Hon är lite mörkare i tonen och sådär. Nu ska vi se, vi ska prata lite grann med henne och så ska vi ta, och, ta ett foto av henne såklart, så att vi kan fylla på väggarna där hemma. Hon är super, super söt i alla Sintor. fall. Oh. Svans, svans. <laughs> uh. Så, nu har vi tagit kort på henne och jag tänkte att vi sticker iväg till nästa hushåll och eh, åldrar upp nästa bebis. Men innan det ska han också få pengar såklart. Catching. <laughs> Och då ska vi besöka uh, Ulrike Faust. Uh, uh, huset heter Fria Själar. Boklärda Maike och uh, konstnärliga Ulrike är inga materialister, men även de har två rumskom... Uh, men även de här två rumskompisarna erkänner att de kan behöva några uppgraderingar där hemma. Uh, kommer Maike att lyckas uh, sälja några historier eller kommer Ulrike äntligen att skapa en tavla som uppfyller hennes exakta krav? Ja, vilket gulligt litet hus! Det var jättegulligt, men vi kan inte knacka på. Varför kan vi inte det? Det är säkert bakdörren igen som man ska knacka på. Varför är de inställda åt fel håll? Jag vet inte. Men jag hoppas att Mike är hemma så att vi kan, så att vi kan träffa en, ännu en kvinna som vi behöver ha barn med. Men det här huset var jättefint! Även om det är litet. Uh, Ulrike är hemma och målar i alla fall. Hon kanske målar den perfekta tavlan nu. Vi ska se, Mike är inte hemma. Uh, Lillie ringer om sin... Jo, hon är här! Hon är här! Uh, så ska vi gå dit och Vi kan inte ge henne en förtrollande eller flörtig presentation eftersom han är så arg. Eftersom uh, någon kärlek är otrogen. Så vi går i alla fall och kela lite grann med vår bebis. Vad är uh, det du heter? Jonas Faust. Och, uh, så ska vi flaskmata honom och åldra upp honom och sen kanske, kanske, åh, om du ändå kunde vara på lite bättre humör så kunde vi kanske ge henne en flörtig presentation nu när uh, uh, Ulrike är upptagen med att uh, måla en tavla. Telefonen ringer! Bebisfödd. Hallå Valentino, det är Katarina. Jag ville bara tala om att jag just har fått Jan, en underbar liten pojke. Så vi har en Jan Lynx också som är nummer 21 tror jag i bebislistan. Yeah. Oj, vilka häftiga ögon hon fick! Det här är alltså... Vad var det? Hon... men det här är till och med en hand. Det här är en kille! Håret lurade mig. Jonas! Jonas ser väldigt tjejig ut och det kanske beror på att han har två mammor. Jag vet inte, det var väl väldigt dumt sagt av mig egentligen för att varför skulle... Oj! Karisma nivå 10, det var värst, det var värst! Eh, få en simma att uppnå maximal, maxnivå i karismafärdighet. Eh, eh, ah, det var dumt sagt av mig att eh, bara för att det är två mammor i hushållet så... Eller jag vet inte om de är mammor, men eh, så tänker jag mig att jag kanske är. Eh, I alla fall så... Eh, Betyder väl inte det att de uppfostrar alla sina barn till att bli flickor, men han ser väldigt tjejig ut i alla fall, måste jag säga. Eh, så det lurades jag av. Men vi ska ta foto av honom i alla fall. Nu skulle Valentino vara på bättre humör, men Ulrike står här och eh, glor så vi kan inte ge eh, Mike någon eh, flörtig presentation. Men jag skulle verkligen vilja ta kort på... Nej, nej, gör ingenting dumt nu! Oh, Okej, okay. det gör ingenting. Jag tänkte att vi ska hemlighålla att vi har en flörtig relation med henne så att vi kan flörta med henne också. Men ja, Vi ska ta foto av eh, Jonas och det går inte för att han går ut i rummet hela tiden för att ta kort på honom och så blir det bara ett kort på en vägg. Men nu fick vi äntligen en bild på honom. Vad bra! Så om vi går in i ett annat rum, vi går hit. Nå, okej, nu ska Mike ut ur rummet kanske. Nej, hon ska plocka upp Jonas. Jag tänkte att vi skulle flytta med Mike. Jag tänkte att jag skulle ropa på henne så att hon kommer till mig utan att uh, uh, Ulrike ser oss. Men nej, jag kan inte ens ropa på henne. Kan vi ropa ut uh, uh, Eh, Ulrika, men det gick inte heller. Jag vill inte att de ska vara i samma rum. Eh, kan vi gå hit? Ska vi titta på hennes mm, tavla? Det ser ut som Maike Hon har målat Mike när Maike var ung, säkert. Nej, eh, vi kunde inte locka ut någon av kvinnorna genom att ropa på dem, så de är i samma rum. Så vi får väl försöka fördriva tiden tills de separerar sig lite grann så att vi kan eh, få prata med en av dem i fred. Eller ja, Majke av alla. Ulrika uh, är inte så intresserad av att prata med längre. Ja, nu har Ulrika vaknat så vi kan gå till uh, sovrummet här där Mike står och så ska vi... Oj, hon är flörtig men nu blir det inget sånt. Uh, du får klara dig själv. För nu vill vi prata med Mike men Mike går ut i rummet bara för det. Och det, här är, det här, jag vet inte om Ulrike kan se vad vi gör, men vi gör en förtrollande presentation och provar hur det går. Okej, hon kom in i rummet. Hon är spänd, men det gör ingenting. Hon blir nog flörtig nu. Eh, och så ska vi eh, se om vi kan fortsätta flörta eftersom det gick så bra. Eh, eh, kanske viska ut nonsens. Jag hoppas att det inte är att gå lite för fort fram. Eh, och eh, nu står Ulrika precis utanför Aha. dörren, men eh, vi, vi hoppas att det går bra. En fräck tar vi och utbyter nummer. Och så yeah. kanske vi vill veta om hon är eh, singel eller hur det står till med det där egentligen. Valentino har fått reda på att Maike är singel, så de är inte ett par, Ulrike och Maike. Vad bra. Men ungen Jonas, skulle du kunna gå ut ur det här rummet så att inte Ulrike kommer in här för att ta hand om dig? Oh, för en gångs skull kan vi faktiskt be henne att bli vår flickvän innan vi gör eh, första kyssen. Så vi gör det. Eh, så blir han inte så obekväm av att hon tar på honom. <laughs> eh, bra, nu gick Jonas ut ur rummet så vi får väl hoppas att vi får vara i fred här. Smöra lite för henne och så tar vi första kyssen och sen ska vi försöka skaffa barn. <laughs> Åh, första kyssen med Mike! Eh, det gick alldeles utmärkt och då tror jag att vi faktiskt kan eh, eh, försöka skaffa barn med henne redan. Nej, det kan vi faktiskt inte. Ha, varför kan vi inte det? Aha, ta sikte på ny pirat med Mike, såklart. Nej, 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 gå inte! Okej, okay, hon ska gå på toaletten så att hon inte eh, presterar allt för dåligt eh, när vi försöker skaffa barn här. <går> eller en ny pirat. Stackars Jonas har ingenstans att ta vägen. Han kommer somna på golvet, han kan inte stå sig ner för trappan eller någonting. Oh. Så där, nu ska vi ta sikte på en ny pirat här! <går> Eftersom det pratas om en piratdagen. Eh, Ja, det är lite trångt här för två småbarn när det inte ens finns plats för ett småbarn. Men ja, det får väl gå. Jag försökte mata Jonas för han är så hungrig och det som kommer upp är rosor. Vi kan väl inte mata honom med rosor heller? Va? Ja... Jag vill ge honom mat, men det går inte. Han kommer ju dö om vi stannar kvar här på den här tomten. Så jag, jag hoppas att ni ger honom någonting att äta och så kanske vi... Jag vet inte hur vi ska lösa detta faktiskt. Vi försöker skaffa barn en gång till. Och så kanske vi kan ta någon snabb måltid som vi kan ge till Jonas så Jonas, nu har du lite flingor här på golvet som du kan äta. Ta det, ta det. Ja, jag vet inte om Mike blev gravid nu. Uh, jag hade tänkt att jag skulle försöka en gång till. Men ska du äta upp barnets mat Ulrike? Vad är du för en mamma? Det här var till Jonas. Oh, jag hoppas att han inte dör. Jag vågar inte sova kvar i det här huset för att det kan faktiskt hända att han blir hämtad av socialen om vi är här för länge och han mår för dåligt. Uh, jag måste försöka mata honom en gång till. <laughs> Telefonen ringer mitt i allt och det är Morgan. Hallå Valentin och det är Morgan. Jag ville bara tala om att jag har just fått eh, Anette, en underbar liten flicka. Oj då, oj då. Ja, uh, vi har många barn, det kan vi lugnt uh, påstå. Men ska vi se om vi kan ta och typ, uh, uh, ge mat ifrån katalogen. För nu har jag lagt en macka i, uh, uh, i uh, hans uh, katalog. Ge mat ifrån katalogen, jordnötssmör och syltmacka. Så kanske han inte behöver dö av hunger, stackaren. Okej, okay, så han ställde ner den och han ställde den... Jag vet inte vart den tog vägen. Han ställde ner den någonstans. Jag hoppas att han fick den. Ja, tack och lov han fick, han fick faktiskt mat i sig. Okej, okay, Jonas mår jättedåligt. Han kommer in och väcker mig och... För att han behöver ha någonstans att sova. Det här var väldigt, väldigt jobbigt. Vi sticker härifrån. Ulrika vill ge oss pengar först. Sådär, så har vi fått lite pengar för att Jonas har fyllt år och vi sticker. Förresten, förresten innan vi sticker. Jag har ju tänkt att vi faktiskt ska ha åldrande på för att det är lite roligare att spela med åldrande på. Så vi sätter på allt åldrande på alla simmar så där. Och eh, nu kommer det ju bli så att vissa barn kanske hinner åldras upp innan jag ens hinner hem till dem. Men det får vara så. Och då hamnade vi hemma hos Summer Holiday och Liberty Lee för att åldra upp våra barn i det här hushållet och det här ska bli spännande att se hur det här ska gå. Han ska knacka på dörren och sätta igång livestreamen så vi streamar när vi är i det här huset igen. Tydligen så tycker våra tittare om att se vad som händer just här. Summer är hemma och Liberty... Oj, alla barnen ligger här och det här barnet kommer vi inte ens åt. Vad dumt! Ska vi se om vi kan komma åt det här barnet. Det är Emilie. Egentligen ska inte Emil åldras upp först utan det är Julia som ska åldras upp först. Så vi tar och flaskmattar Julia Holiday och kelar med henne och så ska vi åldra upp henne och efter det så ska vi försöka åldra upp också Emil. Men jag vet inte om det kommer att gå för att han står och vänder åt fel håll. Men oh, nej, Felicia har gått sönder! Uh, vi skulle kunna ersätta henne men uh, samtidigt så vill jag kanske laga henne istället. Hmm. Men han är för trött för någonting just nu så vi lägger den bara i katalogen och så ser vi vad vi ska hitta på med henne sen. <laughs> Emil är väldigt hungrig. Om den här bebisen inte får mat snart kommer någon att hämta den. Nej, jag hoppas att vi kan äh, äh, ta Emil. Vår första blonda äh, unge! Vi har inte fått några blonda barn än. Oj, oj vad stora ögon! Vad söt hon är. Det här är alltså Julia äh, Holiday. Ja, oh, Nej, vi kommer faktiskt inte åt uh, Emil, så vi måste ut ur det här hushållet. Uh, jag ska bara ge honom pengar för uh, Julia först här. Och varför vi måste ut är för att vi kommer inte in i byggläget om vi är på den här tomten så vi måste sticka härifrån. Så där då var vi tillbaka här eh, i samma hus för att eh, för att eh, jag har varit inne i, i hantera värdar och byggt om lite grann eller flyttat på barnsängar och sånt eller jag har lagt till småbarnsängar faktiskt i det här huset nu. Eh, så några av hans barn kommer faktiskt att kunna sova. <laughs> vi ska ta flaskmatta stackars Emil som är jättejätte jätte jättehungrig och så ska vi kela med honom och så ska vi åldra upp honom. Och sen hoppas jag att vi kan få ett gruppfoto av både Emil och Jenny hette hon väl, Julia. Så att vi faktiskt ja, så att vi kan få ett gemensamt foto på dem. Men nu har ju Valentino somnat här. Emil har fyllt år! Där har vi Emil. Jag vill se hur det ser ut, men det får vi ju såklart inte för att han ska alltid vändas åt fel håll. Åh, oh, han ser jättesöt ut. Finns det någon enda gång som jag inte har tyckt att små barn ser söta ut? Jag vet inte. De är jättesöta. Jag önskar att jag kunde ta ett gruppfoto på dem, men det verkar inte som att jag kommer kunna det. Varför ska du gå ända dit bort om du ändå har tänkt att du ska prata med Emil? Jag vet inte. Eh, när du ändå är här inne så kanske du kan passa på att ta kort på Julia. Åh, vilket sött foto det blir på henne! Och så ska vi ta foto av Emil och nu ser vi hur han ser ut lite bättre. Eh, och han poserar inte alls, han bara står där rakt upp och ner. Men eh, vi tar foto på honom. Sådär, då har vi foton på dem och eh, Valentino behöver verkligen eh, göra allt möjligt. Han behöver använda toaletten och han behöver sova och han behöver äta. Jag tror att vi skickar hem honom nu eh, så fort han har varit på toaletten. Han ska också ha pengar av eh, Liberty såklart. Oj, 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 vad många foton av små barn det blev här nu då. Jag vet inte ens vem som är vem längre och det är jättejobbigt. Det här är i alla fall Holiday. Och så hade vi Li, var det Emil? Är det han som är Emil? Det är det nog. Så... Så de har jag koll på, vem som är vem. Och så hade vi ju Jonas Faust som såg ut som en flicka kommer jag ihåg också. Och då är det bara en kvar och vem är du? Jag kommer inte ihåg. Det är Yang, det är Yang-flickan, jag vet inte vad hon heter men eh, det tar jag reda på. <laughs> Nej jag hade helt fel, det här var Emma Delgato. <laughs> så då var hon färdig och så ska vi ta också Jonas Faust här. Och så har vi också eh, Julia Holiday och eh, Emilie och vi eh, har börjat sälja alla övriga eh, eh, foton till tidningar och så ska vi också ladda upp dem som vi hänger upp på vä väggen. Så de ska upp på sin Instagram för att vi ska öka vår eh, berömmelse. Och nu kan du få gå och lägga dig. Om du vill det och varsågod gå och sov. Och medan han sover så ska vi titta på hans släktträd som absolut inte får plats på den här skärmen längre. Vi har en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, elva, tolv. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 barn. <laughs> Tre småbarn har vi kvar. Men jag tror inte att vi kommer att åldra upp dem till småbarn nu för att eh, nu börjar nästa runda. Så vi ska tillbaka till eh, här gå härifrån hela vägen fram tills eh, de här barnen ska åldras upp till skolbarn. Och då går vi dit och eh, åldrar upp de andra till småbarn. Så det, vi kanske inte hinner åldra upp dem till småbarn som det är en så lång, lång lista att gå igenom. Men sådana är mina regler nu att, att jag inte får åldra upp de andra barnen förrän jag har gått i hela laget runt igen. <laughs> ja, och med det tackar jag för mig för den här gången. Tack så mycket för att du har varit med och hängt med mig idag. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra, puss puss! Deg, deg.